Jag heter Andreas Johansson och jag är professor i reglerteknik. Jag skulle vilja bidra med att göra vårt samhälle lite mer effektivt och hållbart. Min forskning handlar om att utveckla algoritmer för att styra och övervaka tekniska system. Ett typexempel är farthållaren i en bil. Har vi ställt in den på 90 km i timmen, då vill vi att den ska hålla 90 oavsett om det är uppförsbackar eller nedförsbackar eller motvind. Och samma teknik finns överallt i samhället. Det brukar kallas för den dolda tekniken. Det roligaste med mitt jobb, det är matematiken. Den fungerar ju som ett språk som man kan beskriva verkligheten och hantera verkligheten med bara papper och penna. Som barn så var jag lugn och tålmodig. Jag tyckte mycket om matematik. Mina kompisar de sa att du blir nog professor ändå. Och det blev jag också, men det tog lite tid.